Ja, den är hardcore. Men oh, vad den är trevlig nu. Man har fått lite Arctic mil under styret. Alltså den största, ja, som jag nämnde förut, panelsängen, det är det här att du behöver luta det på sidan. Det behöver inte ens vara egentligen lössnö. Och han går upp på en sida, på sidan. Och det funkar faktiskt lika bra utför som uppför. Och i det fallet så är fottolkarna väldigt, väldigt bra. Alltså en äkta sittburk. Så du kan haka fast fötterna. Den här var ju 153 lång. Motorn är fantastisk, 800-motorn. Det har jag sagt förut. Tillsammans med... den har väldigt bra bärighet. Och ett bra lyft när du väl trycker in gasen. Som gör att du har den här extra kontrollen att få upp skidorna när du vill och så vidare. Otroligt lätt att med vikt också flytta vikten från sida till sida.